All on fire, Mike. Hej, välkomna till Fire Mike Testan. Idag tänkte jag testa den här. Kolla för ett håll. Det. Så. Sandol Exotic. Öppna och. Öppna och. Kolla. Så. Det luktar ju i alla fall rätt. Mm. Typ ananas, mango, lite blandat. Nackdelen är att den är så stor. Nu uppfriskande. Jo, den är faktiskt riktigt god. Det är mycket i den med. Kyler ner halva hjärnan. Man får inte äta så snabbt. Ska se om man kan. Det ser ut att vara ananas, passionsfrukt. Och melon ser ut som jädäpplen. Men den är inte så hård som vanlig isglass. Den var mer mjukare. Jag kan inte förklara den. Sorbet, och lite hårdare sorbet. Sen värmer man upp den, kan vi dricka den med. Kylt ner halva hjärnan. Och just nu tittade vad jag. Jävla ont, ja. Man ska inte äta dem så snabbt. Inte om man har viss andåt för att kyla ner. Den var faktiskt jättegod, så lätt 10 av 10. Ha det bra och glöm inte bort att ni är bäst. Glöm inte bort att följa mig också. Ha det bra med er. Tjingeling!